Alltså allvarligt. Åh jäklar. Det går jävligt bra. Hon var ju mycket mer än alla andra. Allting fastnar. Hallå, hon också. Ja, jag vet. Det är inte enkelt. Men hur mycket ska de få då? Alla andra får svin lite. Alla kommer typ inte få. Först typ vad gäller. Nej, det är inte Ja, det här är till oss. Komma er. Alltså jag är tjock. Jag tror det. Bakgrundsdraget bra igår eller? Ja, Utan problem. men grejen är det 35 poäng på det skulle vara 50. Någon del för mycket så det blir jättesmå bitar. De har ju redan varit här. Åh vad gott det var. Det där är jättegoda. Eller det där är jättegoda. Det här var skitgott. Det var varmt. Jag inte det. Han längst fram har den fått. Ska ni ha kladdkaka eller sån? Så alla vill ta våran. Men då smilar de. Jo! Det går riktigt. Den här kladdkakan är bättre. Var fick du mugg ifrån Dennis? Var fick du mugg ifrån? Jag hämtade. Nej, inte. Det går bra. Du är inte på utseendet alltså. Det smakar så mycket gott. Det smakar det insidan som räknas. Skrapa av det med skeden. Ja. Den har lite. Det var asgoda. Nej, man får inte med va? Du förstörde. Nej, det är så att du måste ta kaka först. Lite mer. Eller pyttelite. Nej. Julle kan hälla lite mer. Kan du ta någon? Han är grön till den. Det är långt ledning. Han är gul till den. Det var fan lite mer. Oh my god. Julle kommer spilla. Julle spillar. Ja, men ta det bara mer. Alltså det är seriöst. Vad är det alla skyldiga? Men Julle. Jag tror nog vi överlever. Alltså, men alltså inte fan fast i mitt finger. Jag tar det. Du vet ju. Åh nej, jag spillde här. Han vill också. Eller låga. Nej, det är så. Alltså, när det här tar slut så får ni nog ha dem med fint. Jag vill ha en gul. Ja, vad här? Kan jag få baka? Vänta på den. Ja, du har inte bakat. Ja, det var sjukt. Alltså det går jättebra. Ja, det är så. Ja, det är så. Ja, du får en. Nej. Jag har fortfarande en syster som bakar med en sån. Nej, hon bakar inte. Eller jo. Men inte här. Jag vet. Alltså, du kan samla ihop smulorna så har vi ungefär en portion här va? Fan vad snåla vi känner. Skrapa upp alla på fritt som ligger där. Det blir en portion. Åh, vad trevligt. Hur länge har du filmat? Lite deg bara. Åh yeah. Där Oskar. Yeah. Där också. That's his too. Okej, här. Vänta, lite. Är det någon som vill ha kladdkaka? Smulkaka. Jag tycker synd om första serien så vi tar i handen bara. Ja, eller hon bara okej. Hon var ju första smaken. Trycka ihop det blir bra. Det blir rätt. Ja, vem är det som är? Jag är beredd. Vi frågar. Men, ja, men varför gör de det? Men kom in då! För folk Ge den till någon. Ska vi gå och fotografera oss nu? Ge den till någon. Och det här är en portion. Alltså, försök att få det så hela som möjligt åtminstone. Får jag testa en gång Rasmus? Alltså det går Nej, Rasmus överlever, han gör det bra. You think this is a game? Ja men jag får testa. No one can survive this. Jag får testa en gång. Men han... Det går bra, det går bra. Det är Rasmus som är bäst på det här. Det är säkert viktigare än att kladdkakan typ var smuglig. Så, det är här är en portion, här är 3 portioner. Va? Jag tyckte så. Nej.
Jag delar upp Det är kladdkaka. en bit. De är stora. Den vill man ha. En halv. Ser du mycket den säljer? Vem ska få Biggelin? Biggelin. Varsågod. Det är jättegott. Lyser så mycket alltså. Jag vet. Ja, vi behöver inte snåla. Vi ska kolla hur många det är kvar. Ja, har vi några sexor där? Inga sexor kvar där. Bra. Nu har jag filmat snart 60 minuter. Vänta, det kommer mera. Ingen saft kvar typ. Nej, mums va? Ganska många. Det är så himla gott. Jag får lite till. Glöm inte sked. Glöm inte sked. Alltså, vi måste ju köpa mer. Alltså, lite enkelt. Kajsa vill ha.